Människans släktträd. Naturen genomgår en ständig förvandling som vi kallar evolution. Arter förändras med tiden. Nya arter uppstår och andra dör ut. Även vår egen art, Homo sapiens, som dök upp för första gången för ungefär 300 000 år sedan, är ett resultat av den här långsamma processen. Zoologiskt hör vi människor till däggdjursordningen primater. Och vi delar förfäder långt tillbaka med andra hominider, som till exempel schimpanserna. Men hominidernas släktträd delade sig för några miljoner år sedan, då homininer utvecklades i en egen gren till det som skulle bli människor. I den här filmen ska vi lära oss lite om några av våra förfäder. Som Homo habilis och neandertalmänniskan. Vi kommer bland annat att få se hur utvecklingen till upprätt gång innebar många anatomiska förändringar. Som formen på ryggraden. Och att foten förlorade sin gripfunktion. Hur har människoarternas hjärnor utvecklats genom historien? Och hur spred sig människorna över jorden? Det ska vi undersöka i filmen om människans släktträd.